Tagen är det till vara för att öva i det rättfärdighet inför människorna, för att bli sedda av dem. Annars har väl ingen lön hos er fader som är i himmelen. Därför när du giver en allmosa, förlåt då icke stöta i basun för dig, så som skrymtarna göra i synagogorna och på gatorna, för att det skulle bliva prisade av människorna. Sannerligen säger jag eder, de hava fått ut sin lön. Nej, när du giver en allmosa, låt då din vänstra hand icke få veta vad den högra gör. Så att din allmosa gives i det fördolda, då skall din fader som ser i det fördolda vedergälla dig. Och när i bedjen skulle ni icke vara så som skrymtarna, vilka gärna står i synagogorna och i gathörnen och bedja, för att bli sedda av människorna. Sannerligen säga eder, de hava fått ut sin lön. Nej, när du vill bedja, gå då in i din kammare och stäng igen din dörr och be till din fader i det fördolda. Då skall din fader som ser dig för det fördolda vedergälla dig. Men i edra böner skolen icke hopa tomma ord så som hedningarna, vilka menar att det skulle bliva bönhörda för sina många ords skull. Så var den då icke lika dem, med det fader vet ju vad ni behöver förrän ni bedjen honom. I skolan alltså bedja sålunda, fader vår som är i himmelen. Helgat var det ditt namn. Tillkommer ditt rike, ske din vilja så som i himmelen så och på jorden. Vårt dagliga bröd giv oss idag och förlåt oss våra skulder så som och vi förlåta dem oss skyldiga är. Och inled oss icke i frestelse, utan fräls oss ifrån ondo. Ty om I förlåten människorna deras försyndelse, så skall och eder himmelske fader förlåta eder. Men om I icke förlåten människorna, så skall ej heller eder fader förlåta edra försyndelse. Och när i fasten skulle ni icke visa en bedrövad uppsyn såsom skrymtarna, vilka vanställa sina ansikten för att bliva sedda av människorna med sin fasta. Sannerligen säger jag eder, de hava fått ut sin lön. Nej, när du fastar, smörj då ditt huvud och två ditt ansikte, för att du icke må bli sedda av människorna med din fasta, utan allenast av din fader som är i det fördolda. Då skall din fader som ser i det fördolda vedergälla dig. Samla ni icke skatter på jorden, där mått och mal förstöra och där tjuva brytas in och stjäla, utan samla ni de skatter i himmelen, där mått och mal icke förstöra och där inga tjuvar bryta sig in och stjäl. Ty där din skatt är, där kommer och ditt hjärta att vara. Ögat är kroppens lykta. Om nu ditt öga är friskt, så får hela din kropp ljus. Men om ditt öga är fördärvat, då blir hela din kropp höljd i mörker. Är det nu så att ljuset som du har i dig är mörker, hur djupt blir då icke mörkret? Ingen kan tjäna två herrar, ty antingen kommer han då att hata den ene och älska den andra, eller kommer han att hålla sig till den förre och förakta den senare. I kunnen icke tjäna både Gud och mammon. Därför säger jag eder, gör ni icke bekymmer för ditt liv, vad i skolen äta eller dricka, ej heller för er kropp, vad i skolen kläda er med. Är icke livet mer än maten och kroppen mer än kläderna? Se på fåglarna under himmelen. Det är så icke, ej heller skördade, ej heller samlade in i lador, och likväl föder är det himmelske fadern. Är ni icke mycket mer än det? Vilken av er kan med allt sitt bekymmer lägga en enda aln till sin livslängd? Och varför bekymrar ni er det för kläder? Beskåden liljorna på marken, hur de växer. De arbetar icke, de ej heller spinna de. Och likväl säger jag eder att icke en Salomo i all sin härlighet var klädd som en av dem.
kläde nu Gud så gräset på marken, vilket idag står och imorgon kastas i ugnen, skulle han då icke mycket mer kläda eder i klentrogne? Så gören är det nu icke bekymmer och sägen icke, vad skulle vi äta? Eller vad skulle vi dricka? Eller vad skulle vi kläda oss med? Efter allt detta söker ju hedningarna, och är det himmelske fader vet att ni behöver allt detta. Nej, söken först efter hans rike och hans rättfärdighet, så skall också allt andra tillfalla eder. Gören är det alltså icke bekymmer för morgondagen, ty morgondagen ska själv bära sitt bekymmer. Var dag har nog av sin egen plåga.